Elektrifieringen slukar miljardbelopp och samtidigt varnar Svenska kraftnät för akut effektbrist. Okunnigt tyckande och förändringsmotstånd, säger vissa. En energiekvation som inte går ihop, menar andra. Kan verkligen politiska satsningar driva fram en rekordsnabb klimatomställning? Finns i så fall den energi och den infrastruktur som krävs? Och vad händer med ett samhälle där staten och kapitalet sida vid sida tillsammans hjälps åt? Dessa frågor tar jag upp i veckans video om staten och det gröna kapitalet. Jag tar inte emot några statliga kreditgarantier och är därför helt beroende av ditt frivilliga stöd. Så om du gillar mina filmer hjälper du mig därför att kunna fortsätta göra dem om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här nedanför. Så ett stort tack till alla de av er som bidrar. Idag talar jag om stat, satsningar och sanning. Häng med! Sida vid sida, tillsammans hjälps de åt. Staten och kapitalet, de sitter i samma båt. Med dessa svidande textrader kritiserade det svenska progbandet Blå Tåget 1972 vad man uppfattade vara en korrupt samhällsordning. Och nog finns det fog för denna tidlösa kritik, för när statliga och privata intressen gör gemensam sak tenderar de att förstärka varandras värsta sidor. Politiker å ena sidan frestas lätt att utnyttja statens medel för att finansiera prestigefulla projekt som får dem själva att se bra ut, medan skrupelfria kapitalister å andra sidan står redo att ta emot statens medel för att göra politikerna till viljes. Och båda har allt att vinna på att inte låtsas om eventuella problem förrän de själva glidit undan i kulisserna och folket lämnats med notan. Ett tidigt exempel på detta beteende är hur kung Gustav IIs krav på högre däck och fler kanoner tvingade landets mariningenjörer att designa regalskeppet Vasa så att det förliste redan på sin jungfrufärd. På liknande sätt havererade det storskaliga infrastrukturprojektet Göta kanal under det tidiga 1800-talet då man gravt hade underskattat dess komplexitet. Kostnaden skenade från 1,6 miljoner kronor över 10 år till över 10 miljoner kronor över 22 år, varav hälften var statsbidrag. Kanalen färdigställdes förvisso så småningom, men levde aldrig upp till lönsamhetsprognosen för vare sig trafik eller intäkter. Ett mer modernt exempel är hur den svenska staten år 1973 satsade nära 3 miljarder kronor på ett kolossalt industripolitiskt Norrlandsprojekt kallat Stålverk 80. Satsningen, som skulle bli ett paradprojekt för Socialdemokraterna, avbröts redan 3 år efter att det påbörjats eftersom stålindustrin hamnade i ekonomisk kris och lönsamhetskalkylerna havererade. Dagens storskaliga statskapitalistiska satsningar gäller nästan uteslutande så kallade gröna omställningsprojekt. Låt mig redan från början fastslå att denna video alltså inte riktar någon kritik
mot vare sig omställningsarbete eller de företag som självständigt arbetar för att skapa bättre, effektivare och mer hållbara produkter och tjänster. Den är däremot en kritik av de destruktiva drivkrafter som alltid uppstår när staten och kapitalet sätter sig i samma gosiga båt. Under decennier har miljörörelsen opinionsbildat för en koldioxidoptimering av världsekonomin. Kampen för den gröna revolutionen som forskare, politiker och miljöaktivister har drivit i många år har börjat ge resultat. Dessa krav materialiseras just nu politiskt genom att enorma mängder skattemedel öronmärks för olika typer av gröna projekt med ambitionen att minska världens koldioxidutsläpp. Flera av dessa historiskt storskaliga projekt planeras just nu i Norrland, och statens representanter för dessa projekt har en svansföring av motsvarande dignitet. But we can be the generation that solves the challenge of the climate crisis. Norra Sverige är avgörande inte bara för hela Sveriges omställning utan också för hela den Europeiska unionens omställning. Det här är just nu det mest framtidsinriktade fossilprojektet i hela världen. Det här skapar ju hopp och mod. Man känner att det är möjligt att skapa en fossilfri välfärdsstat. Det här är på riktigt alltså. Shit. Ja, det är nästan rörligt då. Ja, det är jag med. Ja. På motsvarande sätt är även kapitalet mycket intresserat av dessa satsningar, och av deras finansiering i synnerhet. Detta bekräftas av Norrbottens landshövding Lotta Finstorp, som utan att blinka liknar situationen vid den amerikanska guldruschen. Företag har ju förstått att arbeta för ett bättre klimat, det är också en affärsidé. Så att alla vill ju komma hit för att ta del av det. Det är som Klondike 2.0. Att våga riska, det är väl det som är liksom, känner jag, den stora utmaningen nu. Och det som riskas för att göra klimatarbete till en affärsidé är just skattemedel i enorma kvantiteter. Det är ju jättestora summor, och där behöver vi ju över 40 miljarder kronor liksom i total. Det ska kosta en 16 miljarder kronor. Ni har då ansökt om ett statligt stöd på en 4,9 miljarder kronor. Även public service har engagerat sig mycket djupt i kommunikationen kring statens gröna satsningar. I förra veckan aviserades att en av grundarna till det kreditfinansierade stålbolaget H2 Green Steel beretts tid att tala i det folkkära semesterprogrammet Sommarprat, och nyligen släppte Sveriges Television en timslång hagiografi över de norrländska satsningarna. Känner du till H2 Green Steel? Ja, absolut. Hoppas att de smäller upp portarna fort. Jag tror det är en bra satsning. Ja, det är väl bra. Arbetstillfällen och... Säg åt alla beslutsfattare nu. Stämpla direkt. Okej. Inga fundera på. Ja, men det är en bra uppslutning. Jag är glad att det här blev av. Denna skattefinansierade kampanjfilm följdes av en skattefinansierad intervjufilm i vilken filmens huvudpersoner fick ge varandra komplimanger för sitt framsynta och engagerade ledarskap i klimatomställningen. Vi är på en biograf i Stockholm och vi har precis sett premiären av den gröna kapplöpningen som man kan se på SVT Play. Ni har ju inte sett den här filmen färdigklippt. Vad tyckte ni? Nej, men jag tyckte det var en väldigt bra film. Jag gillade också filmen. Jag tycker den sätter fingret på de stora möjligheterna som finns. Alltså det är ju fantastiska ledare ni är, tänker jag. Du också. Ja, vilket driv det är. Det tycker jag är det mest imponerande. Och se vilka hjärtan som bultar. Efter denna celebratoriska introduktion gavs Svante Axelsson, som är nationell samordnare för fossilfrihet, utrymme att inför en stjärnögd Camilla Kvartoft
avfärda alla projektens kritiker som dumma och defensiva förändringsmotståndare. Att den här filmen, hade den gjorts 2016 och sagt så här kommer det att bli, då har man blivit totalt idiotförklarad. Och då tänker man, vad kommer att hända inom 4-5 år när vi sitter här igen? Så att vi människor är så tröga i skallen. Vi är fruktansvärt defensiva i hjärnan. Och det förhindrar ju vår förändringskraft när vi har en sån negativ tro på framtiden. I nästa andetag presenterades kritik av satsningarna som att det har börjat ställas lite frågetecken av forskare, debattörer och Sverigedemokrater. Det har börjat ställas lite frågetecken kring den här satsningen också. Det är ju forskare och det är debattörer och Sverigedemokraterna. Denna försåtligt presenterade grupp kritiker, där jag själv i någon mån faktiskt ingår, förlöjligas sedan av gruvbolaget LKABs VD Jan Moström genom att han till publikens jubel likställer kritik med låg kunskapsnivå. Det är väldigt många som lutar sig tillbaka på läktaren och tycker väldigt mycket. Och är det så att kunskapsnivån inte är så hög så kanske man tycker ännu mer. Men problemet är ju, vad är alternativet? Problemet är bara att denna kritik inte kommer från någon förment löjeväckande grupp tillbakalutade nätkrigare, utan från det statliga affärsverket Svenska kraftnät. Systemansvarig myndighet för kraftsystemet i Sverige, Svenska kraftnät, varnar nu för att brist på el kan komma att hota den planerade industrisatsningen i norra Sverige. Kritiken som det gröna stålets företrädare avfärdar som dumhet, förändringsmotstånd och låg kunskapsnivå gäller det faktum att det saknas energi för projektens genomförande. För att de planerade fossilfria industrierna ska bli verklighet behöver Sverige successivt öka sin elproduktion. Och inte lite. Den behöver fördubblas på 25 år. Svenska kraftnäts senaste rapport, Kraftbalansen på den svenska elmarknaden, konstaterar: effektbalansen försämras under perioden. Detta beror, som nämnts tidigare, i huvudsak på ökat elbehov från elektrifiering av industri. Prognosen för Sveriges effektbalans under topplasttimmen de kommande 4 åren är katastrofal och indikerar en effektbrist på hårresande 8700 megawattimmar under en normalvinter för 2026 och 2027. Denna fullkomligt hårresande effektbrist motsvarar alltså mer än all existerande svensk kärnkraft och skulle inte ens ha kunnat täckas upp om man hade haft kvar de 4 reaktorer som den förra regeringen tvingade ur drift. I 67% av de 245 simuleringarna som gjorts för 2026 och 2027 uppstår någon effektbrist, där medelvärdet är 690 megawatt. För det värsta av de 245 simulerade åren uppstår effektbrist under 89 timmar. Prognoserna för 2027 bygger på att flera stora industriprojekt förverkligas. Projekten som Svenska kraftnät syftar på är alltså de norrländska satsningarna på grönt stål, vilka fullt utbyggda kommer att kräva mer än hälften av Sveriges nuvarande energiproduktion. Men sen behövs ju också elproduktion. Ska vi, när vi har reducerat hela våran produktionsvolym så tar vi halva Sveriges produktion idag. Av el. Svenska kraftnät konstaterar även att möjligheterna att täcka upp detta underskott är begränsade. Svenska kraftnäts analyser visar därtill att importmöjligheterna är begränsade om samma förhållanden råder i våra grannländer eller om en störning av något slag skulle ha inträffat. De gröna bolagens företrädare argumenterar för att en kraftig utbyggnad av vindkraften ska kunna lösa dessa problem. Då är det att bygga mer vind framförallt. Och det finns bara ett nu som kan leverera, det är vindkraft. Svenska kraftnät
underkänner dock vindkraften som en realistisk lösning på effektbristen. Vindkraft är det kraftslag som ökar mest, både i Sverige och i angränsande länder. Ökningen kommer sannolikt att fortsätta. Vindkraften bidrar dock inte så mycket till effektbalansen då tillgänglighetstalet är lågt. Under vintern antas vindkraften ha en tillgänglighet på 9% under topplasttimmen. Vindkraftens tillgänglighet är högre under vintertid jämfört med resten av året, men under perioder med sträng kyla, just när förbrukningen i Sverige oftast är som högst, avtar tillgängligheten. Ytterst sätter Svenska kraftnät sitt hopp till att de stora industrisatsningarnas tidsplaner är orealistiska, vilket på kanslisvenska uttrycks med orden “Erfarenheter från stora investeringsprojekt visar att osäkerheter kan senare lägga tidplaner, vilket i så fall kan medföra att vissa analysresultat får genomslag först efter slutet av analysperioden.” Denna systemkritiska situation viftas dock nedlåtande bort av H2 Green Steels VD Henrik Henriksson som tyckande av folkhögskoleprofessorer, vilket sedan följs av en osammanhängande harang om att fossilkraft är dålig. Det är ganska mycket tyckande i de här frågorna som vi också går bort oss på och som inte kommer fram från de här olika professorerna från olika folkhögskolor. Det är att vi har ju faktiskt något som heter energiförbrukning och energiförbrukningen i Sverige är 530 terawatt förra året. Och det är ju delar av den energiförbrukningen är fossila energislag som olja, naturgas. Det är de vi försöker plocka bort och ersätta med något som är förnybart. Och det är det väl inte så konstigt att vi behöver mer förnyelsebar energi. Henrikssons krav på mer förnyelsebar el är dock inget svar på hur man ska kunna hantera den konkreta effektbrist som Svenska kraftnät redovisar, och problemet avfärdas fullständigt av Fossilfriets samordnare Svante Axelsson. Om vi nu börjar få igång det här, för det finns ju förnybar energi, vi har ju energin. Det är ingen rocket science det här egentligen. Denna argumentation är direkt ohederlig eftersom landet som helhet entydigt nu lider av en eskalerande effektbrist som inte kommer att kunna korrigeras på många år. Enligt Sveriges Radio nekas redan nu allt fler företag den energi de behöver, vilket beskrivs vara ett rikstäckande problem. Många svenska kommuner uppger att de har gått miste om nya företagsetableringar på grund av begränsningar i elnätet. Ekots kartläggning visar att det handlar om minst 24 kommuner. Ekots kartläggning visar även att problemet sträcker sig över hela landet, från Trelleborg i söder till Överkalix i norr. Även allt fler kemi- och industriföretag rapporterar att Svenska kraftnät redan har börjat neka dem den el de behöver. Malin Johansson på innovations- och kemiindustrierna beskriver i Dagens Nyheter situationen med följande ord. Stenungsund ska investera miljarder för att minska koldioxidutsläppen. Då krävs mer än dubbelt så mycket el som idag. Efter ett negativt besked från Svenska kraftnät och Vattenfall är frustrationen stor. Det här blir helt absurt. Regeringen förhandlar fram klimatmålen, men sen levererar inte staten förutsättningarna. Enligt Stockholms handelskammares rapport “Elbrist kortsluter Sverige” riskerar en prognostiserad effektbrist under perioden 2025-2029 att kosta samhället uppemot 900 miljarder kronor bara i Stockholmsregionen. Situationen sammanfattas bäst av Svenska kraftnäts systemdivisionschef Lovina Lundström. Kommande vinter? Inga problem. Men sedan hotar effektbrist och ett nedsläckt Sverige. Vi ser en stor ökning av elförbrukningen, men ingen ny produktion. Ekvationen går inte ihop. På den direkta frågan
om varför dessa gröna företag behöver sina kolossala statliga stöd svarar LKABs VD Jan Moström överraskande rättframt. Annars skulle man vänta med att göra investeringen tills man visste att den fungerar och är lönsam. Varför behöver ni statligt stöd? Annars så kommer vi att fortsätta att köra pilotanläggningar och vi kommer att köra de tester som behövs för att säkerställa att när vi gör investeringen så funkar den är lönsam. Det anmärkningsvärda risktagande som dessa satsningar nu överför på skattebetalarna privatiserar alltså eventuella vinster, medan de enorma riskerna socialiseras. Jag tror att de privata ägda bolagen också har ansökt om offentlig medfinansiering. Alternativet är ju att vi jobbar strikt kommersiellt. Denna högrisk-approach motiveras ytterst med de klimatmål som Socialdemokraterna och Miljöpartiet genomdrev 2017, vilka stipulerar att Sverige helt enkelt inte ska ha några utsläpp alls år 2045. Återigen, det är frågor om att korta ledtider och allting kommer att vara en fråga. Hur fort vill vi att det ska gå? Hur ska det här gå till på den här väldigt korta tiden till 2045? Sveriges unikt ambitiösa klimatmål saknar dock övergripande samhällsekonomisk konsekvensanalys, men är ändå den planeringshorisont som konsekvent legitimerar extremt snabba, extremt stora och extremt riskabla investeringar av skattebetalarnas pengar. Ganska begränsat med tid. Industrin agerar inte tillräckligt snabbt. Det är en kapplöpning mot klockan. Vill att det här ska ske mycket fortfarande än vad den befintliga industrin kan leverera. Det är att det är bråttom. Vi har kanske 10 år på oss. Som jag redan sagt så kritiserar denna video varken ambitionen att tillverka grönt stål eller viljan att verka för en hållbarhetsmässig omställning av industrin. Kombinationen av en stat som vräker ut skattemedel över utvalda företag med förhoppningen att de ska uppnå extremt osannolika tids- och produktionsmässiga mål, samtidigt som public service agerar hejaklack, skapar dock en perfekt storm av destruktiva drivkrafter. Politiker har alla incitament för att visa sig handlingskraftiga och fortsätter därför att investera i sina prestigefulla målsättningar. Näringsidkare har alla incitament för att hålla bidragskranen fortsatt öppen genom att inte låtsas om hinder för planernas genomförande. Och aktivistiska journalister har alla incitament för att upprätthålla bilden av Sverige som ett klimatmässigt föregångsland där vindsnurror framställs kunna lösa effektbristen och statskapitalistiska prestigesatsningar påstås kunna ordna omställningen på rekordtid. Märk mina ord. Inga av dessa mål kan uppnås på mycket länge. Detta vet redan alla som tittar på verksamheternas fundamenta. Det saknas energi. Sverige behöver ju gå från ungefär 150 terawattimmar per år till 300, där vi står för ungefär hälften av den ökningen. Den stora utmaningen är att vi har ju ingen strategi. Hur ska detta gå till? Det saknas råvaror. Men för H2 Green Steel, ni behöver ju också järnmalm för er om ni ska göra stål. Har ni det? Där kommer vi hitta en lösning och det är den lösningen vi vill hitta. Men det finns ingen lösning än alltså? Nej, vi har inga kontrakt på det än som vi har aviserat. Vi kan ju inte skriva ett avtal om vi inte kan leverera. Och det saknas produktionsanläggningar. Målet är att vara i produktion 2025. Men hittills existerar den fysiska delen av projektet bara i en plastficka. Den fysiska verkligheten tar nämligen ingen hänsyn till ens de mest prestigefyllda av projekt. Och när staten och kapitalet seglar snett med medborgarnas pengar är det i slutändan alltid folket som strandas med notan. Alltså det är inte de som ror så att svetten lackar. Och piskan som kittlar inte heller deras feta
Om du uppskattade innehållet i denna video så hjälper det mycket om du delar den med dina vänner och kanske till och med stöttar mitt arbete via något av betalningsalternativen här nedanför. Dela gärna även med dig av dina egna åsikter och erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför, men jag ber dig att alltid vara artig. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag är för gröna marknadslösningar men vill inte ha staten och kapitalet i samma incestuösa båt. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.